fram till den 5 maj då telekompaketet röstas i Europaparlamentet. Och jag skulle kanske egentligen haft med mig presentationsmaterial, men jag har inte hunnit därför att det här är mikrofonen på. Så tar vi det en gång till. Jag skulle tycka att det var otroligt bra om resultatet av den här konferensen, det här seminariet, var att ungefär 10 personer kan vika ordentligt med tid för att kunna hjälpa till med telekompaketet som röstas av Europaparlamentet den 5 maj. Just nu förhandlas det mellan parlamentet, rådet och kommissionen om vad som ska ligga på bordet. På tisdag nästa vecka så kommer det förslaget som handlar om vad gäller en del av telekompaketet som en rapportör som heter Trautmann är ansvarig för. Att komma, den kommer att bli klar vid lunchtid på tisdag. I hennes rapport ingår det berömda ändringsförslaget 138 som i sin ursprungliga form säger att det måste vara en domstol eller en judicial authority som avgör om en användare ska drabbas av någon slags sanktion. Det här förslaget har ända sedan det lades och fick majoritet i höstas varit en stridsfråga i Frankrike. Och jag tror att, är det någon som här inne som inte har hört talas om Hadopi? Räck upp handen. Hadopi. Okej, det är de 10 som får hjälpa till nu. Ja, Frankrike så har man försökt att införa det som vi har diskuterat i Sverige för 1,5 år sedan, den här Renforsutredningen, där man ville för att bekämpa upphovsrättsintrång på nätet införa en ordning som innebar att man kunde stängas av. I Sverige så har vi nej till den lösningen på upphovsrättsproblemet som det heter. Därför att avstängning från internet är inte proportionellt mot vad det här en piratkopiering, alltså själva brottet om man säger så, eller intrånget. Därför att internet är en alldeles för viktig del av en medborgares delaktighet i samhället med allt vad det innebär från bankärenden till demokratiskt samtal till nyhetsflöde och så vidare. Men i Frankrike har man inte sagt nej till det utan man har arbetat väldigt aktivt och länge då med att hitta den här lösningen där avstängning ingår som en åtgärd. Och den heter då Hadopi som är en förkortning från franskans som jag inte kan utan till, men ungefär den högsta auktoriteten för innehåll på internet. Och det är någon slags institution som inte är en domstol utan en administrativ myndighet som då vid när om rättsinnehavare tycker att här måste man göra någonting då har rätt att vidta åtgärder utan det som vanligtvis föregår en rättslig prövning då i domstol. När 138 som säger att det måste vara en domstol fick majoritet i Europaparlamentet i september förra året då, 24 september då det var, så skrev Frankrikes president Sarkozy till kommissionen och krävde att kommissionen skulle säga nej till det här förslaget. Lyckligtvis så sa kommissionen nej till Barroso och sa att nej till Sarkozy och sa då att vi accepterar och respekterar det demokratiska beslutet av Europaparlamentet och vi tänker inte stryka 138. Den
diskussionen har nu pågått intensivt ända fram till idag och kommer att fortsätta ända fram till på tisdag. Där i Frankrike den här lagen som då tillåter en administrativ myndighet att stänga av folk har då först blivit antagen av senaten och sen blivit förkastad av andra kammaren. Jag kommer inte ihåg vad ni är på franska. Och nu då så har Sarkozy krävt genom en särskild behandling att man ska trycka igenom den här i alla fall. Jag rekommenderar en blogg som heter Le Domaine de Anne. Jag tror att om någon här som inte har varit på Henrik Alexanderssons blogg, Hax, alla har varit där. Han har länkat till den här bloggen som det är en tjej som fransk språklig som följer fransk media väldigt nära och man kan läsa jättefina inlägg där för att få direkt rapporter från vad som händer i Frankrike. Så det tycker jag att det rekommenderar jag varmt för att till exempel då så har det här har tydligen aldrig hänt. Det här är tredje gången i femte republik eller något sånt där som ett lagförslag har blivit förkastat av andra kammaren. Och i den planerade lagstiftningsprocessen så har nu då Sarkozy bestämt att man ska flytta på ett beslut som handlar om en lag som skulle skydda utsatta barn. Vilket innebär då att det viktigare är att stoppa fildelningen än att hjälpa barn. Det är ett lite ovanligt argument. Eller vi brukar få höra om barn och barnpornografi i fildelningsdebatten, fast det här då på ett helt oväntat sätt. Så att där går debatten väldigt, väldigt intensiv. Och det påverkar också då förhandlingarna om den här ändringsförslaget. Är det någon som inte fattar ett dyft? Okej, okay, då fortsätter jag. Så, ja. Det finns ett till ändringsförslag som heter 166. Och det här är svenska förslaget då som jobbades fram av Ulrik Svensson och Kristoffer Fjellner och Olle Schmidt. Och det hade liksom alla de tre Europaparlamentarikerna hade avgörande betydelse för att det förslaget också fick majoritet i september förra året. Först genom att Fjellner jobbade med det och annonserade att han ville läggades genom att samla ihop underskrifter inom sitt eget parti. Nu fick han inte ihop de 40 nödvändiga, men också Eva-Britt Svensson var den som lade, men också Olle Schmidt spelade en väldigt viktig roll i att han övertygade sin partigrupp om att stödja det förslaget på omröstningen. Vad handlar det om? Jag kan inte vara det här numret på förslaget. Det är ett liknande förslag och det säger också att användare har rättigheter. Det börjar med det, users rights. Och att de rättigheterna får inte inskränkas annat än om det är nödvändigt, proportionellt. Om det nu skulle vara ett straffrättsligt eller någon annan liknande historia ska ha avskräckande verkan och vara effektivt. Det får inte, en sån åtgärd får inte hindra utvecklingen av informationssamhället och det får inte inskränka på den personliga integriteten eller rätten till en rättvis rättegång. Så att det är ett väldigt starkt principiellt ändringsförslag som säger att vi har rättigheter men och om de ska inskränkas så måste de uppfylla inskränkningen uppfylla de här villkoren. Och det sitter därför ihop med 138 som då säger att det måste gå till en domstol som fattar sådana här beslut. Men de är inte helt. Det är inte så att 166 är en starkare skrivning av 138, utan de talar lite om olika saker. Ja, är du jurist? Nej. Inte jag heller. Jag kan inte svara på den frågan. De jobbades fram ganska oberoende av varandra, faktiskt. Så att La Quadrature, som har nämnts flera gånger här, var naturligtvis förankrad i den franska debatten och den här Hadopi-lagen har ju förberetts där väldigt länge och deras motsvarighet i Renforsutredningen heter Renfors heter i Frankrike Oliver.